Och då sades det ju två gånger, tror jag han fick in, att vilken välskriven bok. Vilken välskriven bok. Så den kör Sa på repeat. Steffo. Ja, så den kör jag på repeat hemma. Nej, men det var ju Du har jätteroligt. det som Men ringsignal. sen, ja exakt, vilken välskriven bok. Vilken välskriven. Nej. Hej och välkommen till Ljudboksklubben. Jag som pratar heter Peter Kalén. Vid min sida så har jag författaren, min bloggkollega och tillika namne Peter Westberg. Och om det ser ut som jag håller på att somna så beror det på att jag har hört det här Ja, ett par gånger. det har ingenting med nattvak att göra. Nej, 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 absolut nej. inte. Vi är tillbaka i ditt kök. Det känns lite hemtrevligt. Jag har fortfarande inte fått någon nyckel att komma in själv, men det kanske kommer. Vi jobbar på det. Den är Ja. hos låsmedan just nu. Vi ska alldeles strax träffa vår gäst och innan vi gör det så skulle vi vilja be er lite snällt och ödmjukt att följa oss på sociala medier. Vi finns på Instagram, på Facebook. Alla avsnitten läggs upp på Spotify, YouTube och iTunes. Precis. Då kickar vi igång. Det gör vi. Veckans gäst slog igenom som skådespelare i väldigt ung ålder i rollen som en grabb som gillar potatis. Nu har han skrivit en bok om livet och baksidan med att slängas in i skådisvärlden som barn. Varmt välkommen säger vi till Gabriel Odenhammar. Tackar, tackar. Kul att ha dig här. Ja, men vilken ära att få vara här. Sånt gillar vi att höra. Absolut! Ja, men ljudboksklubben liksom. Det här Den fanns inte i trodde du min inte att du vildaste skulle... fantasi för några år sedan liksom. Något Nej, år sedan. men om man nu har skrivit en bok, läst in boken själv, Ja. då kan det ju hända att du hamnar i sådana här sammanhang. Så, jag har mig själv att skylla. Ja, Lite ja, så alltså, är det. Ja. lite så i alla fall. Då får man intervju, kaffe och mazarin. Det är så Ja. gammalt. Ja, det är tunt kaffe. Än så länge. Än så länge. Ja, vi börjar väl i den änden där folk känner igen dig ifrån. Håkan Bråkan, Max Svensson. Har du liksom, brukar du se de filmerna och tv-serierna igen så här? Nej, alltså det måste jag väl erkänna att gör jag ju inte. Nej, Nej. inte ens på Alltså, julafton eller jo, annat. jo, jo, alltså inte i år. Faktiskt, då missade vi, satt och åt. Så var det faktiskt, det var jag som nämnde, nu börjar Nu är pappa Svensson, på sa tv. jag. Men det var ingen som reagerade, så att, nej. Det är ungefär som att man försöker liksom säga, nu är det grevinnan och betjänten på. Ja, nej Det är men ingen som är precis, intresserad. precis. Nej, men det har ju blivit liksom en julklassiker och det är Ja. ju svinkul att ha varit med om sådana stora, sådana projekt som har blivit sådana klassiker. Det ska man ju inte sticka under stol med Men vad är någonstans. det för känslor liksom, när du återser det här i vuxen ålder med allt i bagaget och sådär, vad är det så för känslor som dyker upp? Ja, det är liksom två olika, för där och då under de här inspelningarna och perioderna så tyckte jag det ju var hur härligt som helst. Alltså jag älskade ju att stå framför kameran. Och ha mitt vanliga liv också liksom med kompisarna och så. Och allting det fick ju till synes plats i en liten ung mans pojkes liv. Det var ju liksom senare och framförallt när jag började skriva boken som jag rannsakade tillbaka lite grann och liksom gick i retrospektiv och såg hur saker och ting har blivit och kom att bli. Som jag anade och förstod själv att det här hängde ihop. Enligt mig i alla fall. Och för de då som då inte hunnit lyssna på boken än, så får det här livet en baksida när du växer upp och blir liten vuxen eller på Ja. väg in i vuxenlivet. Där kommer alkohol och andra saker in i, eller alkohol in i Ja, bilden. ja. Som är liksom, så, om vi nu sitter och om någon inte har läst boken och så sitter vi och pratar om att det inte, att hur var tiden som Max Svensson eller som Håkan Bråkan? Ja. Det borde vara bara små rosa moln
hela vägen. Ja, men precis. Ja. Nej, men så jag kan likna det här. Ibland drar jag parallellen med liksom jorden och våra miljöföroreningar och så. Det är det forskarna säger, om vi ska lyssna till dem, att vad vi gör idag, det får inte en effekt imorgon. Nej, precis. Utan man pratar ju om flera år framåt. Mm. Och det är väl lite så jag ser på den här problematiken som kan uppstå för folk också. Och för gemene man nästan, när de ser tillbaka på sina liv. Och inte minst kanske inom sportvärlden ser vi ju väldigt mycket det här att man kanske elitsatsar väldigt hårt som ung och sätter sin, och där har vi ett nyckelord i det här, det är ju identitet. Sätter sin identitet i någonting som sen försvinner. Ja, för är det som så att du utbildar dig till ett yrke, att du blir snickare eller du blir ekonom eller någonting, så är det någonting som du kan hålla på med tills du går i pension, oftast. Ja. Men varken som sport eller framförallt inte barnskådespelare kan du inte vara. Nej, det kommer man ju otvivelaktigt kliva ifrån. Ja. Mm. Men när stod det klart att du skulle skriva en bok om det här? När började processen? Alltså, det var 2019 på sommaren där. Då hade, på våren hade min, spoiler alert, när det vet folk, min mamma dog. Och hon var den sista av mina två föräldrar som dog. Och då blev det, som jag beskriver här i boken också, som ett... Jag fick det liksom till mig som energi att jag skulle skriva på något sätt för att må bättre. Det var vägen framåt jag skulle ha. Så då började jag skriva. Jag började plocka minnen som jag hade och byggde liksom små scener kring det. Och sen kom jag inte vidare, så bara la jag den åt sidan, tog nästa och bara fortsatte skriva. Och meningen var inte då att det skulle bli en bok per definition, utan jag började känna att jag började kunna sätta ord och liksom tänka hela längre tankar på vad egentligen jag var med om som liten. Och varför jag fortfarande liksom kunde känna ett visst slags mörker inom mig som jag ibland var tvungen att ta itu med på olika sätt. Sen var det en kollega som läste en del av det jag hade skrivit. Och en kollega till mig som flygledare då. Som fick läsa. Jag visste att hon läste mycket, så jag tänkte att det kan vara kul. Och se vad hon har för reflektioner. Och hon återkom då med att säga att det här handlar inte bara om dig. Då kan du ju liksom... Jo, det gör det, så jag skriver ju bara om mig. Ja, men det är inte så jag menar, Gabriel. Liksom. Och då började det väcka någonting inom mig att kanske att det här handlar mer också om hur det är att vara människa. Liksom. Att det är, att folk kan, som en vilken bok som helst, att det reflekterar tillbaka till ens eget liv. Och då fick jag intresset av att se, men det kanske är så. Fast jag vill ju ha det i en biografiform, för jag vill ju berätta min historia på något sätt och sätta fokus på det ämnet. Ja, och det är ju liksom, alltså, om man tar din historia, så är det ju liksom Håkan Bråkan, Max Svensson, det är liksom det sötaste och finaste och godaste som finns. Det är ju liksom, det finns inget ont. Nej. I det som vi som satt på andra sidan skärmen fick se. Och sen så kommer så att säga då alkohol och den biten in, som då blir det mörka. Ja. Och det, liksom, utifrån sett så är det ju jättesvårt att få ihop de två världarna. Ja. Så att ur det så har du en dramatik som ändå är, den är ganska bra. Och utifrån sett, jag menar inte att det är bra att nej, att precis. Någon har dåligt. Nej, historiemässigt liksom att skriva en. För så är det ju, man brukar när man har en historia om det, vilken bok den är, att man har liksom protagonist och antagonist, ganska tydliga roller. I det här fallet blir ju så, antagonisten är ju liksom för mig både alkoholen och livet
i sig självt på något sätt. Kanske, och kanske du själv. Och jag själv, ja men exakt. Så att jag är liksom alla delarna av det här. Och i en biografi kan det ju lätt bli så om man väljer att skriva den på det sättet. Och inte bara rada upp vad man har varit med om. Nej. Utan göra den mer till en just den berättelse. Och det var det som lockade mig att skriva någonting som jag själv skulle vilja läsa om någon annan. För det är ju också, förutom hela den biten, så är det ju också en resa genom 90-talet. Sveriges 90-tal, därför att liksom dina roller och det som du var med om, det var svenskt familjelivs 90-tal. Ja, men exakt. Rakt igenom. Ja. Liksom, så alla de sakerna som är med, ja, men alla vi som växte upp på den tiden, har varit med om de här sakerna. Ja. Så vi får liksom tidsmarkörer. Ja, nej, men det blir ju. Och igenkänning på det sättet liksom. Och det är ju såklart, för det är intressant med en sån här biografi. För i många fall läser man en biografi om någon som är vuxen. Och så det som har hänt i stort sett allting är det i vuxen ålder. Mm. Sen kanske de berättar hur det var när de var små. Men man har fortfarande den vuxna personen framför ögonen. Och det där, när de var små brukar vara liksom det där som man vill liksom... Precis. Spola och, igenom. Och det här är väl... Ja, jag ska inte säga att det är första gången, det kan jag inte svara på. Men få tillfällen då det faktiskt blir precis tvärtom. Mm. Att nu har man mig som liten liksom framför näthinnan på något sätt. Förutom den bilden som är på framsidan av boken. Mm. Att det är jag och jag ser ut idag. Mm. Så att man får ju på något sätt Håkan Bråkan och Max Svensson. Även när man läser om mig som vuxen. Absolut. Vilket ju blir lite konstigt eller absurt. Jag tänkte på det när jag lyssnade inte jättemycket på ljudböcker själv. Men jag lyssnade på en faktiskt Mikael Persbrandt som läser sin egen nu. Och det var mer för att också lyssna på lite olika när man skulle läsa in själv, hur man ska göra, för jag har aldrig läst in. Låter inte förut. Alls mycket kanske. Nej, och det men tack. Men det var just så roligt att man hade ju bilden av Mikael Persbrandt i princip som Gunvald framför näthinnan när han pratade om sig själv som liten, att det var en liten Gunvald. Mm. Och det var där jag drog parallellen med att mitt blir liksom precis det omvända. Ja. Och att det blir en viss problematik. För det är inte vanligt att det blir så, såklart. Men i det här fallet är det så. Ja och det går ju inte att göra så mycket åt. Nej, det gör det inte. Alltså, vi har haft diskussionen om, vi har recenserat biografier. Och det är inte så lätt. Nej, av den anledningen att alltså en påhittad historia, då kan jag tycka att nej, men fasen, det där blev inte trovärdigt. Nej. Eller det där, nu öster de på lite för mycket. Ja. Men jag kan ju inte ha en synpunkt på hur ditt liv har varit. Det är liksom, sen kan jag ha synpunkt på hur du skriver det och hur du berättar det. Det kan jag ha en synpunkt på. Sen, men jag kan liksom inte ha en synpunkt på att det vore mycket bättre om du hade gått ner i lite till. Ja, exakt. Nej, så far. Men det är väldigt svårt. Nej, men alltså. Sen förstår man ju också, det här är en bok, nu är den ganska, vad är det, 418... Förlåt, det ska man inte säga här. Man ska säga 12 timmar och 11 minuter. Ja, men vem räknar? Men vem räknar? 12 timmar och 11 minuter. Gabriel i örat. Nej, men och det är ju, jag har ju fått, i och med att jag har gått den vägen jag har gjort också med förlag och så har jag har ju varit med och bestämt nästan allt i den här. Och om man tycker att det är för lång eller för kort eller för, så är det bara mig liksom i stort sett. Det tar jag på mig. Det är Gabriel man skyller på. Eftersom du läser in också så kan vi inte ens där. Inte ens där. Men vi kan ju hoppa in lite på det här med utgivningen. För du valde ju att typ ge ut den själv istället för att gå med förlag. Men det var liksom, du har ju varit i kontakt med förlag innan. Kände du liksom att de ville styra den till någonting som du inte ville ha? Både och lite grann. Utan att nämna några förlag så var jag på några möten. Och en del tyckte att det var för lite mörker. För lite dekis. Typ så. Ja, det är inte, alltså det är, ska man vara riktigt ärlig så är det inte så mycket mörker. Nej men exakt. Men jag tycker personligen att det är tillräckligt mycket mörker i ett helt
vanligt liv. Alltså, jag är lite allergisk absolut. Mot det här att allting måste gå till att det ska bli så himla... men du har inte haft ett värre liv än ditten eller haft ett värre liv än datten. Men sen är det, alla... alltså, det är en större berättelse än det. Det handlar ju liksom inte bara om mörkret. Det är intressant att också följa med liksom bakom kulisserna hur det var att vara med om inspelningen. Exakt, liksom, exakt. Det är ju den biten. Så, och sen det viktiga är hur man hanterar och tar sig fram. För det ska ju, alltså mina tankar på liksom självmord och sånt har ju funnits där. Mm. Vilket är hemskt nog kan jag tycka. Och mörker för mig. Och jag vet att många människor har gått igenom sådana perioder. Men lyckligtvis lever idag och har kunnat använda sina små strån och dra i för att komma framåt. Och det är det jag har gjort också ur mitt perspektiv. Så det är det jag tänker också att den här boken kan ge en slags... alltså så här gjorde jag det. Jag säger inte att det är rätt för någon annan, utan det här är ju bara... Ja, nej, och story. Då är vi tillbaka till, som sagt, vi kan inte ha synpunkter på hur du nej. Har... Ja, jo, vi kan ha synpunkter ja, på det får ni gärna. Det kan vi ha, men det spelar ju liksom ingen roll för historien. På det nej, sättet. Precis. Och så att... Ja, det är lite synd för förlagen skulle jag säga. För det funkar ju väldigt bra. Alltså, som sagt, den är 12 timmar i ljudboken. Ja. Vilket kan tyckas långt för en biografi som inte är bråddjup. Men det flyger förbi väldigt, väldigt fort. Jag menar, det är ju ändå en intressant inblick i ett intressant barndom. Och liksom, ja, och framförallt så är det ju någonting som har betytt så mycket för svenska folket. Och liksom få... den inblicken i ja, den är ju jätteintressant liksom så att jag menar liksom man tittar cirka på över 3 miljoner det finns ju inte idag. Nej. Så att bara där finns det ju liksom någonting som inte så alltså, den typen av program görs inte idag. Nej, och går inte att göra idag. Så att det är intressant i sig att få följa med den biten och då som sagt det är klart att skulle du bara skriva en biografi om fram tills du var 20 eller strax efter. Ja. Det hade varit intressant, men den hade blivit lite för gulligt smetig. Ja, men det kanske. Tror jag också. Det tror jag också. Alltså... och plus att det är ju helheten varför det blir någonting. Det är för att det är helheten som intresserar mig. Liksom. Ja, absolut. Och det är du som bestämmer. Ja, och det är jag som bestämmer. Har du några författardrömmar i övrigt? Alltså, jag går inte när sådär på författardröm att jag ska ge upp allt och bara skriva böcker. Nej, det är väldigt få som men, kan ge upp ja, allt. Det är ju väldigt att... få. Men kanske ibland att man måste ge upp mer än vad jag är villig att ge upp för att lyckas med någonting. Däremot så tyckte jag att skrivandet var väldigt, väldigt roligt. Mm. Och jag skriver ju på ett sätt, känner jag som jag tänker och jag läser nästan för mig själv när jag läser, vilket gjorde att det, för mig att läsa in den var ingen stor grej, utan de språken kändes ganska lika. Det kändes väldigt naturligt. Och så tror jag jag tänkte när jag skrev det också, och det var så mina minnen liksom fungerade. Sen om folk tycker att det var bra eller dåligt, det är ju smaken som baken. Men, har du någon nytta av så att säga den skådespelardelen? För du beskriver ett par gånger att även som ganska litet barn så hade du, kan inte säga, du hade förslag på ändringar i manus och annat för att det skulle funka. Har du någon... Ja, men precis. Och jag skulle vilja säga att jag har jättemycket nytta av det såklart. För jag är ju uppväxt med manus. Mm. Sen har du jobbat med dubbning också. Och jobbat, väldigt fördel. Ja, och jobba med dubbning till exempel. För då får man ju, även om man gör om vi tar sitcom, Svensson som så är liksom den berättar tekniskt uppbyggd på vissa sätt och sånt. Försökte jag ju sätta mig in i det lilla som jag fattade för att förstå hur liksom skämten och hur timing och hur allting fungerar. Det levde man ju i under de där perioderna. Och jag älskade det och sög åt med det jag kunde. Sen att det nog ledde till att jag snarast blev kanske utbränd på kuppen liksom. Det var även ju... om inte det begreppet fanns nästan. Nej, exakt. I alla fall inte bland barn. Nej, precis. Så att,
Så att, men det tror jag har haft jättemycket nytta av. Och framförallt när man skriver, det är ganska mycket dialogdrivet i den här boken också. Och skriver man dialoger och var man är någonstans, så det är ju show, don't tell. Liksom tekniken att inte säga vad man, utan lyckas skapa den känslan. Så att läsaren eller lyssnaren får själv tänka liksom om det var, oj, hur tack kan det där ha varit, utan att liksom skriva på näsan som är klassiskt. Men finns det några konkreta planer på liksom vidare författarskap? Någonting? Ja, det finns definitivt konkreta planer på att fortsätta skriva. Mm. Det kommer jag inte kunna släppa. Men jag har 3 barn. Jag har ett jobb. Nu har jag gått ner lite i tjänstegrad. Så att jag ska försöka få lös lite tid till att faktiskt kunna skriva. Och där kan ju ändå dels den här boken, men även ditt namn hjälpa till. För som sagt, det är en tuff bransch. Det är inte lätt att slå igenom. Men det är klart att ett namn hjälper till. Och det har ju du beskrivit i boken också. Ditt namn och ditt utseende ditt ansikte har hjälpt dig i många. Ja. Kanske till och med lite för mycket ibland. Ja, men, men visst är det så. Ja, så att, men kan man använda det till någonting bra, så klart att det finns en poäng i det. Ja, men det skulle vara väldigt kul att sätta sig in i, för nu är det ju inte, det här är ju biografiskt som sagt, att hitta på en helt egen liksom story och karaktär och bygga upp dem. Det lockar mig lite. Och liksom, det är klart man använder sig av sig själv i det också, men man får göra det på ett helt annat sätt då. Och du är välkommen tillbaka. Det tycker jag är spännande. Ja, du kan få komma. Teologi. Ja. Men ljudboksinläsningen som sagt, alltså, väckte det någon mer smak? För du gör det ju väldigt bra, ska påtalas. Alltså, tack! Det hade passat. Jag hade lätt kunnat se dig som liksom en sån där rising star som inläsare. Ja, det, alla företag där ute. Alla författare som vill ha min röst till sin bok, hör av er. Nej, men jag tycker att det var väldigt kul. Jag köpte först utrustning så att jag skulle göra det där hemma. För det kände jag med tid och att det skulle passa in. Och som sagt, 3 barn i förskola och skola och så. Sen började jag göra det hemma och ljudmässigt funkade det väl. Men det var alldeles för tråkigt. Att stå själv och läsa sin egen bok. Då kanske inte ljuduppläsare. Men alltså grejen är, nej, men det kändes också, det handlar om mig, det är jag som står, alltså det blev väldigt mycket. Men det jag gjorde var att kontakta en studio och läsa in i studio med tekniker. Och det här har jag ju fått höra att det är lite olika varianter här, och det handlar ju om pengar också. Om man ska ha tekniker så blir det dyrare. Men jag använder tekniker eftersom jag har bekostat allt det här själv också. Så är det jag som bestämmer ändå. Så får man ju bara hoppas att det blir ett plus minus noll projekt i bästa världen. För att tjäna så mycket pengar på det här, det gör man inte. När det fanns någon där som lyssnade och som kunde stoppa och som kunde, då väcktes det där lilla extra, liksom både energin och någonting som gjorde att man, Det blir bättre när du vet att någon faktiskt står och lyssnar. Ja, men precis. Och det tror jag definitivt hörs hos lyssnaren också. I just mitt fall. Ja. Sen vet jag att det är jättemånga som läser in det, men de har nog hållit på ett tag också. Gör det själva. Utan att känna dig jättebra så är min känsla att du är en ganska social person. Ja. Sitta hemma själv är inte riktigt... Jag vet inte, jag bara gissar det här. Så det kan ju faktiskt vara... Du har rätt. Ja. Det kan ju också... Nej, men sen är det ju klart att det är, om man ska vara ärlig, så blir det en ekonomisk fråga för förlagen och ljud, och vilka böcker som kan se ut som ljudbok. Ja. För det är både produktionskostnad och den som läser in. Det ska ju på något sätt fås tillbaka. Så det är svårt. Ja, som sagt, du med risk för att vi spoilar lite av händelserna i boken, men jag tycker liksom inte de är de som driver historien framåt. För man kan googla vad du har gjort i ditt liv om man skulle vara lite nyfiken och vilja... Så
Så från det här ganska mörka, ja, så har du, så börjar du ändå utbilda dig till flygledare. Ja. Det är ju inte liksom, det kanske inte är det vanliga från att du har alkoholproblem till, nej, att ja, men flygledare ska, ja, jag nog faktiskt ta och bli. Nej, exakt. Nej, men för mig vart det så, och det vart ju värsta räddningen, ja, liksom, att byta. För jag la av med och dricka, då är vi tillbaka 29 någonstans där, 8-9. Och började få mer och mer klarare tankar och tänka hur liksom, vad Stockholm var för mig just då. Och att jag kände att jag behövde bryta med det och komma därifrån och göra någonting annat. Vad skulle detta andra då vara? Mm. Och då snubblade jag in, för att jag jobbade som flygplatsbrandman på den tiden, lite deltid. Att jag liksom pratade med tornet där jag jobbade. Och fick reda på att man skulle göra tester. Det var lite upplagt som scenskolan faktiskt. Man skulle göra olika tester. Mm. Och klarar man det första fick man komma tillbaka och göra nummer två. Och sen kom man in och det triggade mig att få göra de där testerna. Det triggade mig att få den utmaningen att sätta tänderna i någonting helt annat. Och framförallt någonting som bara jag hade bestämt. Mm. Som jag, så att jag skulle ta tillbaka makten över mitt eget liv på något sätt. Att det var där en av grundbultarna handlade om. Liksom, att jag hade inte sagt nej till att spela in och så tvingade de mig. Det var absolut inte så. Men det var heller inte jag som hade varit liksom drivande i olika projekt och grejer. Och det här är en lurig grej som jag beskriver på mitt sätt. Men jag tror att väldigt många människor lätt hamnar i. Ett liv där man gör saker för att ändra att det förväntas av en. Mm. Eller att man bara gör saker och fortsätter göra det för att det är betydligt enklare val. Det är inget val. Eller nej, det är så att du exakt, behöver inte det är göra icke-val. Val. Ja. Och det är just det jag kommer till i boken. De här icke-valen kontra valen. Att det är ganska viktigt tror jag för en människa och en liksom personlig utveckling att man gör, att man faktiskt gör egna val och tänker över det. Sen kan de valen vara till syvende och sist att fortsätta göra med det man gör till exempel. Absolut. Men att fortsätta göra någonting på grund av att man just gör icke-val, om man säger så. Det tror jag är farligt för själen till slut. Man går och bara blir lite gråare. inte den där snygga grån, men grå i själen liksom. Ja. Det är där någonstans det handlar om. Och det kommer att avspegla sig på ett mående. Och sen hur det tar uttryck blir olika för olika personer. I mitt liv har alkoholen varit i mångt och mycket den medicinen jag använder mig av. För andra är det att träna oerhört mycket. För att jobba, för att inte säga det. Jobba väldigt, väldigt mycket. Och ingenting i absurdum för mycket är ju egentligen bra. Det känner vi ju nej, men absolut, så är det till. Liksom. Men som sagt, så att säga. Även om det då var det aktiva valet, så är det ju inte, som sagt, det är kanske inte det första man tänker, nej, på. Nej. Men vad gör man som flygledare? Precis, vad gör man som flygledare? Ja, jag sökte, hade inte jag någon aning. Nej. Så fick jag reda på det på skolan sen. Nej, men ens uppgift är ju helt enkelt att se till att flygtrafiken, inte i världen, utan just nu jobbar jag på Bromma flygplats. Mm. Då är flygtrafiken till och från Bromma flygplats och i kontrollzonen som sträcker sig över Stockholms stad. Mm. Att ha separerad trafik. Det är kontrollerat luftrum och då ska trafiken inte krocka. Man ska inte krocka i luften. Och inte på marken heller. Nej. Det är ju massa bilar som kör på. Mm. Så det är vår egentliga uppgift. Jag har koll på all trafik och ge dem klareringar att svänga hit, åka dit och så vidare för att minimera avstånden, alltså utsläppen, och hålla en god säkerhet. Mm. Det är vad man gör. Och det var väl alltså knappt det överhuvudtaget visste jag när jag åkte ner till skolan. Men så fick man plugga stenhårt för att sätta sig in i liksom luftens värld på något sätt. Jag brukar se det som det, att vi har en värld här på jorden och det finns ju massa olika grejer att lära sig här på jorden. Bara. Sen luften, det är helt andra, det är liksom nya regler och lagar, och under vattnet så har vi annan. Mm.
Så nu är jag lite luftens... luftens hjälte. Ja, luftens hjälte. Ja, nej, men det är liksom, det är intressant. Är det stressigt jobb eller? För någon som inte är utbildad så tror jag att det skulle vara väldigt stressigt. Det tror jag. Framförallt ansvarsfullt. Det är det. Det är väldigt ansvarsfullt och det kan vara stressigt. Men det gäller ju att hålla det på den nivån att det liksom blir en slags positiv stress av det. Jag blir inte så stressad i mitt jobb så att det liksom ligger kvar på något sätt, eller vad man ska säga, så att det blir en ackumulerad liksom stor stress. Men det känns ju ändå som den typen av jobb som liksom när man inte är där så släpper man det. Det är inte som att du kan logga in på datorn hemma och sitta och kolla luftrummet. Nej, eller ja, det kan man göra om man är väldigt, väldigt flygintresserad och så kan man göra det. Men det är som du säger, jag lämnar ju över till en kollega. Mm. Och sen är kollegans ansvar att ta trafiken och jag kan gå hem och säga chilevitta. Mm. Sen har jag väldigt svårt för dem. Jag är en ganska social person så jag engagerar mig fackligt. Och, så det har man att göra i alla fall. Ja. Ja, vem väljer? Nej, men jag är fascinerad över valet och det kan man ju vara. Du hintade lite grann att du åtminstone har lyssnat på Persbrandt där läste in och precis. Så vidare. Lyssnar du annars på ljudböcker? Nej, alltså jag gör inte det. Jag har väldigt svårt för det för att det tar mig alltid... Jag ska försöka göra det när jag gör någonting annat. Och så driver tanken iväg och så håller man på med det där andra. Och så... Jag har inte hört någonting. Nej, men det är en träningssak. Jag tror också att det är en träningssak. Och jag har tränat alldeles för lite. Så de böckerna det jag har lyssnat på nu är främst faktiskt inte för böckerna. Utan det är för att höra tekniken. Hur folk läser. För att det ska gå att lyssna på. Mm. Just det som du var inne på. Jag har dubbat ganska mycket. Men det är två skilda saker. Ja. Där ska det beroende på vad man dubbar såklart. Det finns ju både live action och så finns det tecknat som ska vara lite crazy och sådär. Där tar man ju ut det rejält. Gör du någonting sånt i dagsläget? Ja, nej men det händer. Inte jättemycket, men det är lite då ändå. Mm. Medan när man läser in en ljudbok så måste man ligga väldigt, väldigt långt ner i registret. Inte djupet i rösten, utan liksom i... För varje gång du... tar i eller ska accentuera något eller så krävs det bara så lite för att man som lyssnare ska Nej vi har ju intervjuat flera av de stora och alltså det är väldigt fascinerande över de som är duktiga och som kan den här hur ändra rösten lite grann för att få en annan karaktär. För du behöver inte göra gubbar. Du behöver inte ha olika sorters röster. Utan du behöver bara få ändra lite grann för att få det. Nej, och det försökte jag. Jag tror den enda gången jag läser några passager i boken som är lite på engelska. Och så tänkte jag på vilken brittisk engelska jag ska lägga. Men det blev bara så här. Och sen är det någon skåning som är med. Så drar jag till med någon lite skånska. Men det är väl det enda. Sen tänkte jag just på det. Att nej, jag ska bara... Ja, jag tror också. Det finns en risk att man försöker, tror jag som nyuppläsare, försöker liksom, antingen härma någon. Vi brukar använda Stefan Sauk som en sån som liksom... Skillnaden är han har gjort det så mycket och kan det ju så väl. Men om du inte riktigt bärskar och framförallt när du kommer till dialekter. Där kan det alltså det är väldigt sällan nu för tiden som jag irriterar mig på en uppläsare. Men om det någon gång sker så är det antingen dialekt eller att man uttalar någonting fel. Och det är ju liksom Och du störde det inte? Nej, jag har inte varit ihåg i alla fall. Ingen gång under 12 timmar eller det är ju ett... Vilket betyg absolut. I sig. Det kommer stå på baksidan och nästan upp. Ja, det kommer det göra. Störde sig inte en enda gång. Nej. Det var ett icke-val. Ja. Klassiskt icke-val. Så inte så mycket lyssnande på ljudböcker, men läser du en del? Alltså jag skulle önska att jag verkligen var en läsande person som läste mycket. Men återigen, det är min tid. Jag tänker väldigt mycket.
För vi har men jag har ju läst den här frågan. Ja. En bok som du läste under förra året som gjorde extra intryck. Du kan ju också säga det. Ja, jag får ju säga det. Den har jag läst åtskilliga gånger. Och den tog 12 timmar och 11 minuter. Har du spenderat på den? Exakt. Vi kan ju ändå om du har du tänkt på en tanke som gjort extra intryck. Oj, vart ska jag börja? Nej, men jag har ju läst, alltså en bok som jag nämner i min egen bok faktiskt, och som jag läste för länge sedan, det är ju en gammal bok, det är den här Arto Passilina kollektivt självmord som jag läste om förra året, till exempel. Mm. För att jag läste den skulle vara med eller någonting. Ja, men och den skulle ju vara med, jag skulle vara med, och jag hade såna starka liksom känslor, men när jag skrev det så hade jag fortfarande inte liksom läst om den, utan gjorde det sen, vilket jag tycker fortfarande att den är riktigt bra och tar i ett sånt tungt ämne med en sån galen... Ja, hela, alltså jag har lyssnat på den och jag har även lyssnat på några av de andra, och han, alltså det är upp och ner på något sätt, utan att jag tycker också att det är underhållande. Ja, nej, men verkligen. Sen läste jag All Evangeliet. Det är ju gillade jag också väldigt mycket. Just där väva ihop då sin egen historia med liksom den här faktan, fast man kan få det att smälta hålar så pass. Ja, det är fascinerande. Verkligen. Det borde inte funka på något sätt. Nej. Men jag tänker vi måste ta upp det. Alltså du släppte din bok i höstas. Ja. Boken släpptes nu precis innan, eller precis efter jul, förlåt. Ja. Vad har du fått för mottagande så här långt? Jag tycker jag har fått väldigt bra mottagande. Men i och med att jag har gått den vägen jag har gjort, så har jag inte... Det är självklart att jag har mitt mindre förlag bakom mig liksom. Men det är ju jag som fortfarande som person, så jag har fått väldigt mycket, jag har varit med i media, fått otroligt mycket mediatid. Det har inte varit så många, liksom, de som har recenserat boken är ju mycket sådana här bookstagrammers och lite sånt där. Och sen fick jag vara med i TV4 morgon första januari 2024 i år. Och då sades det ju, två gånger tror jag han fick in att vilken välskriven bok. Så den kör så på Steffo. Repeat. Ja, så den kör på repeat hemma. Nej, men det var ju jätteroligt. Jag har men, som ringsignal. Men sen, ja exakt, vilken välskriven bok. Vilken välskriven. Nej, men det är jätteroligt att höra, för man blir ju, man vet, alltså jag har ju skrivit den själv, man vet ju inte hur det tas emot. Nej. Men sen, det som är extra roligt tycker jag, det är ju de mejlen som kommer med jämna mellanrum, eller kommentarerna på sociala medier. Folk som har läst boken, som jag inte har en aning om vilka det är. Men som berättar lite om sig själva. Hur de har haft utmaningar med psykisk ohälsa till exempel. Och väljer att formulera liksom ett mejl till mig. Och berätta hur mycket boken har fått dem. Och hitta nycklar till sin egen psykiska ohälsa. Mm. Alltså bara en sån sak, då är jag så här, jag är klar. Ja. Ja. Alltså det är värt allt. Man blir ju så tacksam. Ja, och sen är det ju alltid svårt med kultur, vad det än gäller. Så här, vad är liksom bra? När ska man vara nöjd? Ska det vara ett visst, att man säljer ett visst antal? Ska det vara pengar plus i ett projekt? Eller ska det vara att man bara känner sig nöjd i själen? Mm. Eller ska det vara... Och det är ju olika för olika personer. Är det som så att du hade som mål att leva som författare, då har du en bit kvar. Ja, men då har jag en bit kvar. Det blir inga vill man ha en kombination av allt så kan det vara svårt. Men jag kan nog känna att kan man känna sig lite glad i själen, så räcker det väldigt, väldigt långt. Ja, nej, men verkligen. Jag känner att jag fick säga, berätta, skriva, prata in det jag ville säga med det här. Och sen finns det ju i grunden det här med barnskådespelare, och man jobbar ju idag väldigt mycket på samma sätt som du gjorde när jag var liten. Och där har jag ju lite idéer, tankar, åtminstone vågar jag ställa frågorna kring hur det görs och att man kanske kan förbättra. Och jag menar, precis som med alkoholen är det ju som så att
För vissa människor, oavsett om de får precis samma behandling eller samma mottagande, vissa går åt det hållet och vissa går åt det hållet. Ja. Och du kan liksom egentligen inte i förväg säga, och jag menar, så som du beskriver din uppväxt så är ju den liksom, det kan ju inte bli bättre. Nej. Du kan ju inte, du kan inte vela ändra någonting liksom, eller så på det sättet. Så att, samtidigt så måste du ändå vara medveten om att vissa saker kan ske. Det kan barka iväg åt fel håll om du kommer in som barnskådespelare för tidigt och inte får det och det och det. Det kan barka åt ena hållet om du kommer in med alkohol för tidigt. För vissa gör det, för vissa gör det inte alls. Nej, men exakt. Så att det går inte att... Och det tycker jag du beskriver... För du, det är ju inte så svårt att du försöker skylla det här. Nej, exakt. Jag pekar inga fingrar på det sättet. Utan jag vill bara uppmärksamma att... för jag tänker väl säga att tar ett barn vilket som helst och sätter det i ett vuxet sammanhang. Ja. Och ska trycka på en slags vuxenvärld. Och även om man inte liksom per definition trycker det på barnen. Så när barnen är med på inspelningsplats så snappar ju de upp hur mycket som helst runt om. För att de är barn och deras hjärnor är väldigt... insugningsbara eller vad man ska säga, med information och allting. Sen att barn inte har den förmågan att reflektera eller uttrycka sig kring det här, det vet vi också, för dit har inte liksom hjärnan kommit än. Nej. Och vad händer då när man gör det här under 10-11 års tid, vilket jag gjorde under min uppväxt, var det kanske lite för mycket för vem som helst. Vi har ju sett de som har varit med mindre. Det är ju inte så att det här kommer som en vadå, kan det gå dåligt för barnstjärna? Utan det har vi ju läst artiklar. Ja, det är mycket klick som helst på sånt. Ja. Både på svenskar och för att inte tala om USA. Och, så att det är klart att vi alla vet att ämnet liksom... Ja. Men det är ju intressant, för jag tänker på det här som du tar upp med liksom intimitetscontrollers och sånt som också har liksom efter MeToo och så vidare. Och det här är ju liksom självmordsstatistiken och statistiken över psykisk ohälsa finns ju liksom. Att det inte har hänt mer. Nej, men exakt. Och det är väl det. Och absolut ingen jämförelse med MeToo överhuvudtaget. Det var någon som påpekade mig att jag skulle jämföra dem för. Det var inte alls så. Utan det var precis så att i MeToo... Sen kom intimitetskoordinatorn till MeToo. Och den här tänker jag skulle kunna bli startskottet till något liknande inom barn. Ja, men du har ju tagit upp det lite grann i sociala medier hittills. Har du fått någon form av respons på det? Alltså den responsen jag har fått varje gång jag har tagit upp det med olika bolag och olika personer, det är att det är jättebra. Men ingen har fortfarande själva de rena svaren. Liksom. Nej. Och det förstår jag att ingen kommer ha. Men jag tror att vi... Om vi går ihop, och det här krävs någon form av... Helst skulle jag vilja göra det fackligt, men då är problematiken att barn får inte ansluta sig fackligt. Därför görs inte det här fackligt. Nej, just det. Utan de måste vara 18 år. Och facket får inte förhandla åt någon som inte är medlem. Men jag tycker att vi borde kunna komma därifrån eftersom vi vet att barn jobbar. Ja. Men precis som du började med att jämföra med miljökatastrofen. Ja. Så här. Du kan liksom inte, när du sätter in barnet som 10-åring så kan du inte se vad som sen ska ske. Nej, precis. Det fyller 25 eller 30 eller 40. Och det reflekterar jag ju såklart över boken med mina föräldrar. Nu var de döda när jag skrev det här. Men hur svårt de måste ha haft det. Och liksom... För de förde ju ändå ett resonemang. Absolut. Utan att veta och numera av vuxna barn så tror jag att det är vanligare idag att det faktiskt kanske till och med är den föräldern som... Gabriel, ska vi inte åka iväg på den här? Du vill ju väl bli det här. Alltså att man försöker, precis som att man pushar på någon som ska bli fotbollsproffs eller ridstjärna eller någonting annat. Och då är vi inne på en ännu svårare... Exakt. Och därför tänker jag att det krävs ju information kring sådana här saker. Både till föräldrar. Mm. Barnen är väldigt svårt att liksom informera med att... Typ det är jätteviktigt med personlig integritet. Men vad säger det ordet för barn? Så är det något i vuxen. Liksom bara, jag försöker. Nej, men det måste ju börja i vuxenvärlden. Så exakt, så såklart. Ja. Ja. Jag tror att vi börjar runda av där. Jag tror att vi har gått igenom ganska mycket av de sakerna som vi hade pratat om innan. Som vi hade på våran...
våra frågekort. Och som sagt, vi kan ju bara uppmana alla där ute att lyssna på boken, för det tycker vi är den viktiga biten här. Alla 12 minuter och 11 12 timmar och 11 minuter. 12 timmar och 11 minuter. Ja, men det tycker jag, det är de värda där ute. Tycker jag. Det är ni absolut värda. Vi tänkte ta oss varsin massarin. Mm. Oh. Och kaffe som då är bättre än det här. Som är starkare. Ja, precis. Så tack så mycket för oss. Tack. Gracias.